Föreställ dig att du är mycket nära affärspartner till någon. Ni tjänar mycket pengar tillsammans. Vad skulle de behöva göra mot dig för att du skulle bli så upprörd att du gör dig av med deras mamma? Låt oss ta reda på svaret nu. Hur går flyktingföräldrarnas barn till att till slut bli bosatt i ett litet mörkt, kallt och nordiskt land från att vara en pojke till att över 30 år senare växa upp till en man som finner sig själv mitt i gränsöverskridande politik och diplomati, den mest eftersökta och hänsynslösa brottslingen och ledaren för ett fruktat gäng som orsakar förödelse över flera kontinenter. Bosnien, Tunisien, Turkiet, Norge, Irak, Sverige, Iran, hela världen har varit spelplan. Detta är berättelsen om Foxtrot och den kurdiska räven. Och vart är han nu? När Foxtrot-nätverket, en gång ett enat brottssyndikat, splittrades, utlöstes en av de mest våldsamma perioderna i den organiserade brottslighetens historia. Ren terrorism mot det svenska folket. Det nu splittrade Foxtrot-nätverket har brutit upp i 2 fientliga falanger med 10 centrala måltavlor som är av högsta prioritet för vardera gäng. I hjärtat av denna blodiga interna konflikt står 2 män. Rawa Majid, den kurdiska räven, och Ismail Abdo, jordgubben. De, tillsammans med sina anhängare, har omvandlat sina tidigare band av vänskap till en strid på liv och död. Fråga dig själv, skulle du kunna döda mamman till din värsta fiende? Benzema har tidigare målats upp att vara den kurdiska rävens högra hand i Foxtrot-nätverket. Nu verkar det som vinden har vänt, i alla fall om man tittar på ytan. Har Benzema tagit avstånd från kurdiska räven och Foxtrot? Alla dessa frågor kommer ni få svaret på. Narkotikasmuggling, kidnappningar, mordbrand, misshandel, bombdåd, skottlossningar och falska dödsfall. Den här tragiska historien har allt. Vi vet hur våldsvågen startade. En konflikt med Dalenätverket om bland annat staden Sundsvall och regionens drogmarknad. Men det utvecklades snabbt till något helt annat som Sverige aldrig har skådat tidigare. Särskilt en man har en stark hand i vad som händer i Sverige sedan 2022. Vilket gör honom till en av de mest eftersökta männen i Sverige. Och kanske i världen. Den här historien är om Rawa Majid, 37 år gammal. Mer känd som den kurdiska räven. Ledaren för Foxtrot-nätverket. Som namnet antyder så är Rawa Majid av kurdisk härkomst. Och föddes den 12 juli 1986 i Iran. Hans föräldrar flydde när Iran- och Irakkriget blev intensivt. Bara några månader gammal kom Rawa tillsammans med sin familj till Uppsala. Uppsala är en mindre stad cirka 70 km från Stockholm, Sveriges huvudstad. Rawa klarade sig bra i skolan som liten. Efter att ha avslutat skolan och fyllt 18 år öppnade han egna små företag i Uppsala. Hans karriär inom kriminaliteten började dock inte långt efter. 2010 dömdes han till 8 år och 6 månaders fängelse för flera narkotikabrott. Detta inkluderade hantering av kokain som han importerade från Nederländerna. I februari 2015 fick han villkorlig frigivning i förtid. Han ägde en glasskiosk i Uppsala som han senare använde för penningtvätt. Den kurdiska rävens frihet var dock kortlivad. Bara månader efter frigivningen bröt han mot sin skyddstillsyn och fängslades ännu en gång. 2018 släpptes han igen och förbjöds att lämna Sverige. En av de kurdiska rävens kusiner, Shad, var ledare för Headshot-ligan, eller HSL, från Järvaområdet i Stockholm. Shad sköt sig ihjäl i sin bil i Barkarby 5 juni 2018. Året innan inträffade ett dubbelmord i Kista 2017 när ledaren för gänget Lejonen, då Merhavi, sköt sig ihjäl i sin bil tillsammans med en annan ung man den 8 mars. Shads bror, kurdiska rävens kusin, Lanko, dömdes för dubbelmordet.
Efter Chads död spekulerades det till och med inom familjen, bland annat av Chads pappa, att den kurdiska räven på något sätt var inblandad i mordet på sin egen kusin. Av någon anledning, kanske av hot riktade mot honom, fick den kurdiska räven tillstånd att lämna Sverige. Han fick resa till sina föräldrars födelseland Irak och registrerade sig så småningom i sin mors födelseort, en stad i östra delen av Kurdistan i Irak. Kurdiska räven fortsatte där han slutade och började smuggla och sälja narkotika igen. Det var inte förrän 2020 som kurdiska räven hade dykt upp på radarn som en stor narkotikasmugglare i Sverige. Efter att polisen lyckats hacka sig in i de krypterade chatttjänsterna han använde blev han en efterlyst man. Sverige, en av Europas rikaste nationer, och var tidigare en av Europas fredligaste och lugnaste nationer. På senare tid har Sverige fallit till en aldrig tidigare skådad våg av våld. Under hela 2022 registrerades 391 skottlossningar och 2023 var inte annorlunda. Bara under september månad 2023 blev 11 personer offer för dödsskjutningar. Dessa gäng rekryterar unga pojkar i tonåren, några så unga som 13 år gamla, för att utföra uppdrag. Rawa Majid är mer känd som den kurdiska räven, ledaren för Foxtrot-nätverket. De centrala och viktiga medlemmarna kunde åtminstone tidigt identifieras genom deras gyllene rävringar och kedjor som de bär. Foxtrot-gänget fokuserade främst på att ta in stora sändningar av olika droger till Sverige för att sedan sälja dem vidare till andra gäng. De är nu också ökända för att de inte drar sig för att använda brutalt våld. Åtminstone sedan 2020 hade kurdiska räven total kontroll över Foxtrot-nätverket och dess verksamhet. I november 2021 startade svensk polis tillsammans med irakisk polis en operation och slog till mot huset som den kurdiska räven befann sig i. Tyvärr för dem hade han blivit tipsad och räven var borta. Den kurdiska räven verkar ha politiska kopplingar och kontakter i detta område av Irak, Kurdistan. De verkar vid detta tillfälle i alla fall byta tjänster mot gentjänster. I mars 2022 flyttade han till Turkiet under ett falskt namn genom att köpa dyra fastigheter där, och på så sätt lyckas han bli turkisk medborgare. Hans namn börjar sedan sakta men säkert dyka upp mer och mer i svensk media. Efter att 2 stora transporter narkotika beslagtagits av svensk polis den 11 och 14 februari 2022 så startade en konflikt mellan kurdiska räven, hans Foxtrot-nätverk och Bandidos MC i Sverige om vem som skulle ta förlusten för dessa förlorade narkotikaleveranser. Inom 2 veckor efter de förlorade och beslagtagna transporterna av narkotika besköts Bandidos MCs klubbhus i Brandbergen i Haninge kommun söder om Stockholm med ett automatvapen. 4 mars 2022 så sköts en oskyldig frisör ihjäl i sin bil utanför samma klubbhus efter att skyttarna hade fel-identifierat honom som en Bandidos MC-medlem. Bland annat medlemmar i Zero-nätverket fälldes för det här mordet. 2 veckor efter detta mord beordrade den kurdiska räven sina undersåtar att göra sig redo för nya aktioner mot Bandidos. 28 mars 2022 så kan man se en ung man gå in på ett gym mitt i Stockholm city och sedan springa ner för trappan till gymmets källarplan. Hans uppdrag är att skjuta en viss Bandidos-medlem som tränar på detta gym. På väg att göra detta försökte en annan man inne på gymmet, Fredrik, en helt oskyldig man som var bekant med Bandidos-medlemmen, kliva in och stoppa den unge pojken. Flera skott avlossas sen inne på gymmet. På övervakningsbilder kan du se besökare springa upp för trappan i total panik. Man kan även se den påtänkta måltavlan, Bandidos-medlemmen, haltandes ta sig ut ur gymmet. Skytten sprang också upp för trappan igen och försökte till och med fly genom fel dörr innan någon guidade honom i rätt riktning. Fredrik, som försökte hjälpa till, dog av sina skador på sjukhuset några dagar senare. Den anlitande mördaren visar sig bara vara 16 år gammal. Rapparen 50, som tillhör Bronätverket, som är allierade med kurdiska räven och Foxtrot, ses senare i en musikvideo bära en t-shirt där det bland annat står "Fri Frunse".
som var just den 16-åriga mördaren på gymmet. I april 2022 hittade en trädgårdsmästare i en park i den turkiska staden Marmaris en väska som någon lämnat efter sig. Väskan innehöll buntar med kontanter och överlämnades till polisen. Polisen räknade flera valutor med över 12 000 dollar i totalt värde inuti väskan. Efter att ha kontrollerat säkerhetskamerorna i närheten av parken lyckades polisen identifiera en man som heter Miran Ottoman. Polisen bjöd in Miran till polisstationen för att hämta ut väskan. Mannen presenterade sig som en sjöfartsmagnat, men polisen bestämde sig för att köra hans ID genom alla sina databaser och upptäckte att detta var en internationellt efterlyst man. Interpol hade en röd notis för honom. Mannen framför dem var den efterlysta kurdiska räven, Rawa Majid. Den turkiska polisen grep honom samtidigt som de slog till mot hans villa, där de hittade olicensierade vapen, stora summor kontanter och lyxartiklar som märkeskläder, klockor med mera. Men detta var inte slutet för den kurdiska räven. Han hade köpt turkiskt medborgarskap för cirka 400 000 dollar under 2020. Turkiet har blivit en fristad för efterlysta brottslingar eftersom de kan köpa medborgarskap genom att investera i fastigheter i landet. Trots att Sverige tillsammans med Interpol har begärt utlämning av honom har turkiska myndigheter vägrat att göra det. Efter detta delade svensk polis en omfattande polisrapport om kurdiska räven och hans Foxtrot-nätverk i syfte att hjälpa turkisk underrättelsetjänst att åtala honom i Turkiet. Den innehöll information om vad de misstänkte höll till, bilder på dem och vad de anklagades för och mer bevis. Rapporten var mycket konfidentiell och fick endast läsas av vissa polistjänstemän. Dokumentet läckte. Den kurdiska räven fick tillgång till rapporten visade sig när senare under 2022 så arresterades en gängmedlem i Sverige och på hans iPhone hittades den mycket konfidentiella rapporten svensk polis hade gjort för att hjälpa Turkiet. Men det värsta skulle fortfarande komma. Mot slutet av 2022 började en konflikt mellan Foxtrot och Dalen-nätverket. Mikael Tenesos, även kallad Greken, är en 25-årig man som trots sin ringa ålder påstås ha lyckats bli ledande figur i Dalen-nätverket. Han uppges bo utomlands för sin egen säkerhet. Polisen beskriver Dalen som ett kriminellt nätverk som bland annat har sitt ursprung och verkar i Enskededalen, men även i närliggande Skarpnäck och andra områden i Stockholm. De har även filialer i andra delar av landet, bland annat Sundsvall och Gotland. De ägnar sig åt narkotikahandel, våldsbrott, vapenbrott, utpressning etc. Att de är aktiva aktörer i våldsamma konflikter är också ett välkänt faktum genom bland annat polisens utredningar och underrättelser. Det faktum att medlemmar ofta bär skottsäkra västar är också en tydlig indikation på att de är i våldsam konflikt med andra brottslingar. Polisens uppfattning var att Mario Golzar, a.k.a. Super Mario, fram till nyligen var ledaren för Dalen-nätverket och deras olika områden. Han ska ha försett områdena och nätverken med stora mängder narkotika. Mikael Tenesos, eller Greken, har dock troligen till stor del tagit över hans roll som ledargestalt. Bland annat för att Super Mario frihetsberövades när han dömdes för narkotikasmuggling och även för sin inblandning i kidnappningen och utpressningen av den berömda rapparen Einar innan hans död. Rapparen Trife beskrivs som en högt uppsatt medlem inom Dalen-nätverket och han anses befinna sig strax under Greken i hierarkin. Han ses ofta med resten av de äldre kärnmedlemmarna i gänget. En annan känd svensk rappare, Haval, anses också av polisen vara en högt uppsatt medlem inom Dalen-nätverket. Haval har redan avtjänat flera fängelsestraff, bland annat för rån i Norge, senaste gången för sin inblandning i kidnappningen av den nu avlidna rapparen Einar. Vi vet hur våldsvågen startade, en konflikt med Dalen-nätverket om staden Sundsvall och regionens drogmarknad. I mitten står KP, en 21-årig man som pekas ut som nyckelpersonen och den förlängda armen för kurdiska räven och Foxtrot i området gällande konflikten i Sundsvall med Dalen-nätverket.
KP har till en början varit en del av det lokala Dalen-nätverkets gruppering i Sundsvall. Sedan efter ett bråk med sina gamla vänner och Dalen bytte han lag och gick över till motståndarsidan, Kurdiska räven och Foxtrot. När KP, som blev central i det stora åtalet under 2023, kände sig illa behandlad av sina kumpaner såddes fröet till det som spelades ut under en av landets hittills största gängrättegångar. KP misstänks då ha koordinerat flera mordförsök genom skjutningar och sprängningar. Allt för att på sikt utöka Foxtrots kontroll över norra Sveriges narkotikamarknader. Han går ingenstans inshallah. Imorgon är han redan inne i krokodilens mun. Ett meddelande skickat av KP. Mottagaren av detta meddelande var en person som anlitades för att spionera på ett tilltänkt mordoffer och som kartlade hans vanor och sedan rapporterade tillbaka detta till KP. Det börjar med några chattmeddelanden i november 2022. Samtalet börjar med att KP känner sig illa behandlad av sina gamla vänner i Dalen-nätverket. Det är KPs version av händelserna och han anspelar också på anklagelser om att hans gamla vänner försökte goa honom, lura han in i en dödsfälla. Han skriver till en nyckelperson i Dalen-gänget: "Du kommer få krig nu. Jag ska knulla dig. Du kommer få se." Den 2 december 2022 är det en skottlossning i Sundsvall. Mottagaren av dessa meddelanden beskjuts tillsammans med 2 vänner. Den unga mannen träffas med flera kulor, men överlever. KP tros alltså nu vidtagit dödliga åtgärder mot sina gamla vänner och nu tillhör han Foxtrots gängkonstellation. Det bekräftas även av han själv då han berättar om Foxtrots mål på Snapchat att bli de största knarklangarna och leverantörerna i norra Sverige och utplåna konkurrensen. Men vad båda parter tror att de säger till varandra i hemliga krypterade meddelanden på nätet är i verkligheten under övervakning av polisen. Steg för steg. Då 19-åriga Josef Key var mycket nära vän med gangsterrapparen och superstjärnan Einar vid hans död. Einar hade bara månaden innan fyllt 19 år när han blev förrådd, jagad och ihjälskjuten utanför sin lägenhet i Hammarby Sjöstad i Stockholm. Förutom att Josef efter mordet på Einar verkar ha en fortsatt nära relation till Einars halvbror, så nämns Einars namn eller smeknamn Nisse flera gånger i brottsutredningen av Josef eller av andra inblandade när det gäller mordplanerna mot rapparen Trife, medlem i Dalen-nätverket. Har detta morduppdrag något att göra med mordet på Einar? Är det hämnd eller kopplat till något helt annat? Eller både och? Den 13 december 2022, efter att ha varit bevakad i flera veckor, observerades Josef under övervakning av polisen. Josef agerade nervöst, joggade några sträckor och såg sig omkring mycket. Josef böjde sig ner och la något bredvid ett par krukor utanför porten. Josef stoppade sen och kontrollerades på samma gata. Han greps när polisen fick reda på att han hade gömt ett vapen, en laddad Glock, utanför porten. Josefs telefon konfiskerades och mycket intressanta saker hittades senare där. Genom extern och inre spaning kan Josef kopplas till flera adresser. Husrannsakningar görs därför på flera ställen. Polisen hittar ammunition och narkotika i en lägenhet och i källaren och förrådet hittar polisen flera kilo amfetamin, hasch med mera som togs i beslag i samband med att husrannsakan genomfördes. Under detta kom Gasmend och en annan man gåendes mot byggnaden. De kontrollerades av polisen och togs in till förhör. Gasmend är samma man som har sitt namn på en lång fiende- och dödslista skapad av Dalen-nätverket. 7 månader senare sköts Gasmend ihjäl på en balkong i Ulvsunda den 10 juli 2023. Josef Key finns också med på denna dödslista. Det verkar som att Josef Key hade en nära relation med den nu mördade Gasmend och även Einars halvbror. Efter att ha varit häktad sedan mitten av december 2022 finns flera intressanta chattar som berör den då pågående stora gängkonflikten i Stockholm med bland annat användarna Ghost Worldwide, Animal Shopping och El Zorro, varav minst ett alias tillhör den kurdiska räven. Enligt utredningsprotokollet är Josef i en gruppchatt som heter Team Nisse, som är lika med Team Einar på det krypterade nätverket Signal. Innehållet består bland annat av
planering och förberedelser angående ett mord på rapparen Trife. I chattmaterialet framgår det att flera försök görs för att lokalisera var Trife bor eller håller till. De försöker samla ihop ett mordkommando på minst 3 män för att utföra detta mord. Avsändaren, en person med användarnamnet Ghost Worldwide i den krypterade chattappen Signal, sägs då vara en högt uppsatt man inom Foxtrot-nätverket. Han går i spetsen för att instruera Josef hur han ska planera Trife-mordet i chattmaterialet. Det framgår också av Ghost Worldwide att en jappning eller mord måste äga rum eftersom en okänd rappare påstås ha sagt mycket respektlösa saker om Einar i en TikTok-video. Både Ghost Worldwide och Josef Key undrar vem den här rapparen är. Användaren Ghost Worldwide skriver till Josef att den kurdiska räven i grunden är Upplands Bro, eller Bronätverket, och att Bronätverket var mycket nära vänner till den nu mördade Einar. Josef fälldes för brotten och dömdes till 7 år och 10 månaders fängelse för sin inblandning i konspirationen för att mörda den gängkopplade rapparen Trife. Nu går vi tillbaka till KP och Sundsvall, upprinnelsen till den extremt brutala konflikten mellan Dalen och Foxtrot-nätverket. Fejden härrör från en strid om kontrollen över narkotikamarknaden i vissa städer och regioner. Sundsvall hade sedan länge försörjts av narkotikaleveranser av Dalen-nätverket. Sedan försökte Foxtrot att ta sig in och ta över marknaden, vilket ledde till att denna konflikt började. Dalen-nätverket tänkte inte backa. Samtidigt som de olika sidorna börjar planera och kartlägga hur de ska döda sina fiender. Sammanlagt 10 mord tros ha varit planerade och till sin hjälp hade 21-åriga KP en egen dödslista. Enligt uppgifter hade måltavlan inte varit på adressen på länge och antogs vara utomlands. Han har flera pågående konflikter. En hypotes var att han var inblandad i mordet på rapparen Einar. De var barndomsvänner men hamnade på varsin sida av en konflikt. Gängmedlemmen och rapparen Dumle sköts ihjäl 25 december 2022 i Rinkeby. Dumle var med Einar när han sköts ihjäl i oktober 2021 och var även formellt misstänkt för att vara inblandad i mordet. Så en teori för att nu även Scar, 23 år gammal, utsätts för repressalier på grund av mordet på Einar. Scar beskrivs av polisen som en person med väldigt stort våldskapital. Från början ansågs han vara en springpojke för Dalen-nätverket. Han var ganska snart ansvarig för säkerheten vid större möten och var den som var beväpnad vid dessa. Även att han verkade som Dalen-nätverkets ansvarige för att hantera och flytta gängets vapen. Snart stod det klart att han började agera som klivare eller förövare i våldsbrott. Något som han verkar tycka är tillfredsställande enligt polisen. Han ser sig själv som en sicario, lönnmördare. Scar har även agerat livvakt åt greken Mikael Tenesos, ledaren för Dalen-nätverket, både i Sverige men även när de har åkt och hållit till utomlands. Scar ska ha utfört våldsdåd, skottlossningar och mord för Dalen-nätverkets räkning, men även utfört uppdrag för betalning och gentjänster för andra nätverk som är nära allierade med Dalen. Till exempel 23 Street från Farsta. Polismyndighetens samlade bedömning är att Scar ingår i ett kriminellt nätverk, Dalen, för organiserad brottslighet. Scar misstänks för att vara ett mål för attacker tidigt under konflikten med den kurdiska räven och Foxtrot. En handgranat kastas in i portuppgången där Scar och hans familj är skrivna. Utöver det är Scar även misstänkt för att vara en aktiv aktör i våldsdåd mot Foxtrot och deras allierade. Efter attacken mot Scar och andra i gänget är konflikten mellan Dalen och kurdiska räven ett faktum. Flera skottlossningar och sprängningar riktade mot bostäder i Stockholm sker. Under de tidiga morgontimmarna nyårsafton 2022, ett hyreshus kopplat till rapparen Haval, medlem i Dalen-nätverket, får sin port sprängd av en bomb. Dalen-nätverket börjar sedan planera hämndaktioner mot den motsatta sidan. De rekryterar klivare och torpeder från hela Sverige som mot betalning ska utföra olika hämndhandlingar för deras räkning. Här är några av händelserna som polisen tror Dalen-nätverket ligger bakom. Polisen har bland annat jämfört namn och adresser på de som har blivit utsatta för brott mot en så kallad dödslista
som de hittat på en gripen gängmedlems mobiltelefon. Det finns namn och adresser på personer som Dalen-nätverket vid den tiden ansåg vara på motståndarsidan och är deras fiender. 2 januari 2023. Tidigt på morgonen inträffade en explosion i Bagarmossen i södra Stockholm. Någon kastade in en handgranat i ett trapphus till ett flerfamiljshus med splitterskador som resultat. Tidigare nämnda Joseph Key, kopplad till Foxtrot-nätverket, och hans bröder är skrivna på adressen. Joseph Key finns på Dalen-nätverkets lista över fiender då han dömdes för mordplaner på Dalen-nätverkets rappare Trife. En 18-årig rappare från Huvudsta i norra Stockholm som var signad till ett skivbolag som kontrolleras av Dalen-nätverket befinns skyldig och döms till 5 års fängelse för att kastat handgranaten. 5 januari 2023. En handgranat kastas in i ett flerbostadshus i Farsta söder om Stockholm. Där bor en person på dödslistan. Konflikten mellan Dalen och Foxtrot eskalerar rejält. Den 12 januari 2023, strax efter klockan 04 på morgonen, blir en dörr och fasaden på ett flerfamiljshus i norra Stockholm sprayat med kulor. Det är en attack mot greken och är en adress han är kopplad till. 14 januari, på lördagsmorgonen upptäcktes skotthål i en lägenhetsdörr i Märsta. Ännu en attack mot greken. 16 januari, klockan 19.38, en skottlossning äger rum i norra Stockholm i Hagalund på NBA-gängets hemmaplan. En då 21-årig rappare hittas på platsen liggandes med skottskador. Enligt uppgifter sköts offret bakifrån. Han sköts med flera skott och fördes till sjukhus med allvarliga skador. Nu 22-åriga rapparen LeBlockboy, som då tillhörde NBA-gänget från Hagalund, skjuts med flera skott och skadades allvarligt. Men han överlever mordförsöket. Rapparens namn fanns med på dödslistan. Enligt uppgifter skedde detta på grund av en intern splittring inom NBA-gänget där de tog olika sidor i Foxtrot och Dalen-gängkonflikten. 17 januari. På tisdagsmorgonen skadades en restaurang på Södermalm i Stockholm av en kraftig explosion från en sprängladdning. Restaurangen är kopplad till släktingar till greken. 18 januari. En ny bomb placeras och en explosion inträffar dagen efter på onsdagsmorgonen. Denna gång vid en företagsfastighet i Kista i nordvästra Stockholm. Denna attack är också riktad mot greken. Tidigt på morgonen den 18 januari går greken själv in i diskussion med KP från Sundsvall. Först försöker han övertala KP att inte köra med kurdiska räven. Tror du räven bryr sig om din familj? Frågar han i chattkonversationen. Det här handlar om att du går med räven mot mig. Du ger dig in i något som inte kommer sluta bra. KP svarar på detta meddelande genom att skriva: Vi kommer att kriga med er på gatan, men eftersom vi inte kan hitta er för ni gömmer er måste vi locka ut er, era horungar. Detta gör greken förbannad. Greken skriver tillbaka att KP snart kommer gråta blod och att även anhöriga och familj är i fara på grund av KPs val. Räven har bara 15-åringar. Jag snipers. Riktiga mördare. Du kommer bli jagad för resten av ditt liv. Du är död. Strax därefter kan polisen följa hur KP misstänks ha planerat ett mord på en medlem i Dalen. 21-åringen och Foxtrot-gänget förlitar sig på att använda och anställa frilansare. Främst mycket unga män och tonåringar från andra delar av landet för att hjälpa dem med våldsamma attacker. Mot betalning reser 3 så kallade klivare, personer som utför dåden, från olika delar av Sverige upp till Sundsvall. De får uppdrag att detonera en bomb utanför hemmet där målet från det lokala Dalen-nätverket bor. 3 andra unga män, skyttar, reser också upp från olika städer upp till Sundsvall. De har fått uppdrag att utföra ett mord på en annan medlem av Dalen-gänget och de har en Glock med sig. Slutligen reser 2 bombexperter från Stockholmsområdet upp till Sundsvall som tidigare har hjälpt dem för att förse Foxtrot-nätverket med sprängämnen. Spräng hela hans horbalkong, skriver aliaset Hamado från nätverket Foxtrot. Under planeringen kommer de inom Foxtrot överens om att ungarna ska utföra dådet. Det framstår som uppenbart i utredningen att det är en uttalad strategi att använda minderåriga som soldater. De lockas antingen med status, pengar, luras eller hotas att ta sig an dessa uppdrag
medan vissa ungdomar aktivt söker frilansuppdrag. De vill göra detta. KP är väldigt tydlig med att man inte kan backa när man väl har sagt ja till ett uppdrag. När det framkommer att flickvännen till ett av de tilltänkta offren ska vara i bostaden som ska attackeras, får gärningsmännen följande order från KP. Döda henne också om du måste. Det är inte ett problem. 21-åriga Wafi är en lokal rappare i Sundsvall och även en högt uppsatt medlem i det lokala Dalen-nätverkets falang i staden. Vid ett tillfälle försöker KP använda en äldre kvinna för att locka ut sin tidigare vän Wafi så han kan skjutas ihjäl. Men KP kommer inte längre än att planera. För den 26 januari förändras allt. Fram tills dess har polisen följt varje steg i planeringen och timmar före attackerna slog polisen till mot ett antal bostäder och fastigheter i Sundsvall. Polisen hittar bland annat termosbomber, automatvapen och pistoler. Flera av de nu över 20 åtalade greps där. KP själv nekade till alla anklagelser och hävdade att mobiltelefonen och chattarna kopplade till honom, som är polisens största bevis mot honom, är inte hans. Och även i böcker som har lånats har hittats lappar där det står "ingen kommentar hela vägen". Till synes en uppmaning till andra häktade att de inte ska svara på polisens frågor. 19 januari 2023. 3 incidenter äger rum under samma dag. Flera skott avlossas mot en lägenhet i Farsta i södra Stockholm. Flera skott avlossas även mot en lägenhetsdörr i Husby i norra Stockholm. På dödslistan står adressen i Husby som Foxy far, a.k.a. den kurdiska rävens pappa. Även en skjutning mot ett hus äger rum i ett mindre exklusivt kvarter utanför Uppsala. Måltavlan i huset står på dödslistan med adress och namn. Det är samma bostad och område där en helt oskyldig 24-årig kvinnlig student dör när adressen utsätts för en bombattack och flera närliggande hus förstörs under september 2023. På kvällen den 2 mars så sänds tv-programmet Efterlyst. 2 unga män är efterlysta för brott. De är misstänkta för att ha utfört skottlossningen den 19 januari. Drive-by-attacken riktad mot släktingar till den kurdiska räven. Bostaden beskjuts från en bil med automatvapen. TV-programmet publicerade misstänktas namn och bilder. Några timmar senare knackade på dörren till ett hus i Tullinge, söder om Stockholm. En man i 50-årsåldern, pappa till en av de eftersökta unga männen, bor där med sin familj. Han öppnar dörren och blir genast skjuten med flera skott. En stund senare är han död. Serdar, offret, tros ha dödats enbart för att han var far till den 25-åriga mannen som enligt polisen sköt mot släktingarna till kurdiska räven. En snabb och brutal hämnd. Januari 2023. En handgranat kastas in i trapphuset till ett lägenhetshus i Skarpnäck i södra Stockholm. De kan också hittas på dödslistan med angivna lägenhetsnummer. Under de första 26 dagarna av 2023 hade det redan förekommit minst 13 bombningar och en skottlossning varje dag. Explosioner, skottlossningar, mordbränder och annat överdrivet våld. Det senaste året har svenska nyheter dominerats av sådana rubriker och gängvåldet har tagit ett aldrig tidigare skådat grepp om Sverige. Enligt polisuppgifter från 2023 etablerades Zero-nätverket strax före 2020 och härstammar från Jobro som ligger på södra sidan av Stockholm. Denna stadsdel har varit hem för många ökända brottslingar genom historien. De blev till sist allierade till Foxtrot-nätverket. Foxtrot-nätverket leds av den kurdiska räven. Enligt svensk polis organiserade Foxtrot-nätverket storskalig narkotikasmuggling till Sverige för bredare spridning både inom Sverige och utanför dess gränser. Kokain, cannabis och annan narkotika är ofta märkta med rävsymboler. Till en början trodde polisen att den kurdiska räven enbart var inblandad i narkotikasmuggling. Det var inte förrän 2021 som polisen insåg att mycket av det som hände i Sverige kunde kopplas till den kurdiska räven och hur han gick tillväga för att ta över befintliga marknader
och kontrollera dem. En av de mest betydelsefulla allianserna var förutom Bro-nätverket med just Zero-nätverket från Jobro. Till en början började nätverket Zero distribuera och sälja droger åt den kurdiska räven. Men senare blev Zero-gänget ännu viktigare för att förse unga pojkar från området för att utföra våldsamma attacker mot Foxtrots fiender. En medlem i Zero-nätverket kallade sig Louis Gucci, född 2004. Louis Gucci var som ung man tidigt inblandad i brott som våldsamma rån och småskalig narkotikahandel. Louis Gucci blev en av Foxtrots viktigaste män när det gällde att koordinera attacker mot fiender för den kurdiska räven. Den 20 januari 2023 orkestrerade Louis Gucci attacken riktad mot gängmedlemmen och rapparen Trives ex-flickvän. Trive är nära kopplad till Greken och Dalen-nätverket, ett gäng som Foxtrot har öppet krig med vid detta tillfälle. Attacken spelades in av de två ungdomarna som utförde den och den lades upp på sociala medier för alla att se. Det var Louis Gucci som rekryterade 2 14-åringar för att begå attacken. Försåg dem med skjutvapen och instruerade dem i detalj vad de skulle göra via sms. Bara en dag senare, den 21 januari 2023, filmade ett ögonvittne något som hände mitt på ljusa dagen i Enskededalen, basen och hemmaplan för Dalen-nätverket. En ung man springer för sitt liv mellan husen i grannskapet medan han jagas av 2 unga pojkar, varav en bär ett automatvapen och skjuter mot den unga mannen. Den unga mannen som det sköts mot var en slumpmässig 20-åring. De 2 pojkarna som jagade och sköt mot offret var 2 15-åringar från området Jobro, som tillhör Zero-nätverket. De hade fått instruktioner från Louis Gucci att döda någon som ser ut som en gängmedlem. Exempel på personer som antingen bär en Gucci-keps eller en dyr märkesjacka gav som beskrivning. I princip skjut någon du tror kan vara medlem i Dalen-nätverket. Bara en dag efter denna incident rekryterade Louis Gucci unga pojkar och män för ännu ett uppdrag. Återigen var det meningen att de skulle skjuta någon i Dalen-nätverket enligt Louis Guccis order. En 20-åring körde bilen och de 2 andra skulle vara skyttarna. Polisen ingrep dock precis i tid eftersom de hade denna gängmedlemsadress i Hammarbyhöjden under uppsikt. Polisen försökte stoppa bilen, men de misstänkta försökte fly. Efter en kortare biljakt kraschade de misstänktas fordon i Gullmarsplan-rondellen. Alla 3 fångades så småningom och skjutvapen hittades i bilen. Och polisen misstänkte att de precis hade stoppat ytterligare ett mordförsök från att ske. Kort efter denna händelse arresterades Louis Gucci. 26 januari 2023. Explosion vid en fastighet i södra Stockholm där ett företag har sina lokaler. En person på dödslistan är målsägande i detta mål. 27 januari. En explosion vid porten till ett flerfamiljshus i Akalla i norra Stockholm. En adress kopplad till rapparen 50 från Upplandsbro och gängmedlem i Bro-nätverket. Allierade med kurdiska räven och Foxtrot. Flera andra gripanden beslagtog polisen flera mobiltelefoner. Genom att undersöka dessa mobiltelefoner kunde de få insikt i ett nät av tusentals signalmeddelanden som avslöjade hur dessa attacker orkestrerades. Denna inhämtade information ledde till att Louis Gucci anklagades för att ha hjälpt till med att koordinera en annan attack. Ett mord som ägde rum på en sushi-restaurang den 28 januari 2023 i Skogås på södra sidan av Stockholm. Polisen larmades om en skottlossning som hade ägt rum i en liten men fullsatt restaurang. Offret var en 15-årig pojke som sköts i ansiktet av en annan 15-årig pojke som inte kände offret överhuvudtaget. Trots att Louis Gucci redan satt i fängelse dagar innan den här händelsen ägde rum var han en av de huvudmisstänkta eftersom meddelanden visade att han dagarna före mordet frågade vad måltavlan höll till och om någon hade extra information om honom. Han friades dock från dessa anklagelser i rättegången. Motivet för mordet på den 15-åriga pojken var hämnd. 15-åringen ska ha varit inblandad i en skottlossning mot en av familjemedlemmarna till den kurdiska räven.
Nästan omedelbart efter den händelsen planerades vedergällningen. Louis Gucci dömdes slutligen till 18 års fängelse för sin del i dessa tidigare nämnda attacker. Skytten, nu 16 år, men vid tiden för brottet var han bara 15 år gammal, fälldes för mordet, men på grund av sin ålder fick han maxstraffet på 4 år. Han fick betalt 100 000 kronor för att utföra mordet. Dessa unga pojkar begår dessa grymma handlingar för relativt små summor pengar. För dömda skytten och mördaren Sicke räckte pengarna mer än nog för att tacka ja till jobbet och efteråt flexa med pengarna. Han hade tagit flera bilder på sig själv och visade upp buntar med kontanter. Övervakningsfilm från NKs varuhus i centrala Stockholm visar hur Sicke dagarna efter mordet med kontanter köper en helt ny moose-knuckle-jacka och nya skor till sig själv. Rapparen Adoli närvarade vid Sickes rättegång och blev även utslängd därifrån. 29 januari 2023. En explosion i trapphuset till ett flerfamiljshus i Bro i norra Stockholm. På adressen står rapparen Mowgli och hans bröder från Bronätverket skrivna. Åklagare väcker åtal mot 9 personer som misstänks för att på olika sätt ha bidragit till allmänfarlig förödelse och förstörelse genom bomber och explosioner i januari 2023. De åtalade var alla män och var vid tidpunkten för gärningarna mellan 17 och 30 år gamla. Alla händelser är kopplade till konflikten mellan Dalen och Foxtrot-nätverket. Den så kallade bombtillverkaren för Dalen-sidan av konflikten greps när sprängämnen hittades vid en husrannsakan i hans lägenhet i Kungsängen i norra Stockholm i slutet av januari 2023. Rapparna Haval och Trife kopplas av polisen och anses vara högt uppsatta medlemmar i Dalen-nätverket. Rapparen Pequeño, vars riktiga namn är Amin från gänget 23 Street, är också misstänkt inblandad i bombningarna. 23 Street-gänget är nära allierat med Dalen-nätverket och har vid ett tillfälle ansetts vara samma gäng av polisen. Medan rapparna 50 och Mowgli från Upplandsbro tillhör Bronätverket och är allierade med Kurdiska räven och Foxtrot-nätverket, något man tydligt kan se i deras musikvideor. Den totalt hänsynslösa och dödliga konflikten utbryter i december 2022 mellan Foxtrot och Dalen-nätverket. 2 mars 2023. Flera skott avlossades mot en lägenhet i Farsta i södra Stockholm. Andra attacker mot samma adress. 16 mars 2023. Någon häller ut brandfarlig vätska och tänder eld i trapphuset i ett lägenhetshus i Skarpnäck. Andra attacken mot samma adress. Samma dygn sker en enorm explosion och någon spränger entrén till ett hus i Hässelby i västra Stockholm. På adressen bor pappan till rapparen 50, som också blir måltavla den 27 januari. Som tidigare nämnt har rapparen från gänget 23 Street allierade med Dalen-nätverket suttit häktad sedan denna dag och varit misstänkt för detta brott. Under 2 dagar i rad blir en utpekad nyckelmedlem i May-nätverket, Furkan, det avsedda offret för en mordkomplott. May-nätverket är åtminstone vid denna tidpunkt en nära allierad till Foxtrot-nätverket. Furkans namn finns med på dödslistan. Den 19 mars 2023 utanför lägenhetshuset i Östberga på Östbergabackarna stoppas en bil med beväpnade och maskerade personer inuti. 3 unga män från Linköping, ett mordkommando, arresteras och döms senare till fängelse. Furkan lockades dit för att komma och titta på en lägenhet där mordkommandot väntade på att han skulle komma så de kunde skjuta ihjäl honom. En falsk mäklare användes för att lura dit en ovetande Furkan. Dagen efter, 20 mars 2023, blir Furkan, som fortfarande är omedveten om händelserna från föregående dag, kontaktad igen av den falska mäklaren. Han säger att han har en annan lägenhet för Furkan att titta på, i Bromma. På väg dit blir Furkan stoppad av polisen och gripen några 100 meter bort från den falska lägenhetsvisningen. Polisen begär förstärkning till adressen Furkan skulle till. På platsen väntar 2 svartklädda och maskerade män på elsparkcyklar. Båda flyr när de ser polisen anlända.
En av dem kastar iväg en pistol och sin elsparkcykel men grips efter en kort jakt till fots. Den gripna mannen kallas JJ, 22 år och är medlem i 23 Street-gänget. På JJs mobiltelefon hittar polisen senare den så kallade dödslistan. Den andra gärningsmannen kom undan polisen och lyckades fly från platsen. Under den följande utredningen ser Skar, 22 år, känd medlem av Dalen-nätverket, på övervakningsfilmer i taxin han lämnade området i. Taxin plockade upp Skar i närheten av platsen där den maskerade mannen kom undan polisen och strax efteråt i tid. Skar har sedan dess lämnat landet enligt polisen. JJ dömdes till 7 års fängelse för förberedelse till mord. Totalt har minst 16 allvarliga brott begåtts och dokumenterats under januari till mars 2023 mot 12 av de 41 personer som fanns på dödslistan enligt polisen. Två männen som åtalades som gärningsmän och utförare av flera av bombdåden riktade mot Foxtrot-nätverket är från Malmö i södra Sverige. En av dem heter Samer. 2 av Samers bröder sköts ihjäl i Malmö i separata skjutningar. Samers tredje bror, Meisem, blev lurad av sin bästa vän samma dag som en av brödernas begravning till Dansörgatan i Malmö, där han lämnades ensam i en bil av sin vän och sedan sköts 5 gånger. Trots allvarliga skottskador överlevde brodern mordförsöket tack vare sin skottsäkra väst. Hans bästa vän dömdes för medhjälp till mordförsök samt medhjälp till ett annat mord på fåret. Samer kan ses ha samtal med en kvinnlig bekant om vem som har betalat dem för att utföra dessa bombdåd mot Foxtrot. Samer pekar ut den berömda rapparen Haval, som var ett av målen för våldet under slutet av 2022, som ansvarig för att se till att han skulle få betalt för sitt uppdrag. I chattkonversationen nämner han även rapparen Trife. Samtalet går över till att prata om varför Haval och Trife, som är kända rappare, gör sådana saker. Samer säger att det inte var de 2 rapparna som startade det. Foxtrot sprängde Havals port och sköt mot Trifes ytterdörr och spelade in det. Polisen har stämplat både rapparen Trife och Haval som gängmedlemmar och att de båda är den inre kärnan av Dalen-nätverket. När konflikten mellan gängen har varit i full gång i några månader, så i april blir en 25-årig man som var kopplad till det kriminella nätverket Foxtrot attackerad. Den 17 april 2023 klockan 18:59 får polisen samtal angående en skottlossning mitt i Umeå. Ett vittne uppger att han har hört flera skott och samtidigt såg vittnet en person kollapsa ner på marken. Patrik hittas sedan skjuten med flera skott. I samband med händelsen observerar flera ögonvittnen och filmar en person som lämnar brottsplatsen på en elsparkcykel i östlig riktning. Offret har blivit skjuten med 3 skott. Några timmar efter händelsen greps Oliver och Liam samt 3 kvinnor för misstänkt inblandning i skjutningen. Skytten Liam och Oliver poserar för en bild 33 minuter efter Liam skjutit offret 3 gånger och lämnat honom att dö. De kopplas till den lokala Dalen-nätverket Falangen i Umeå och anses ligga bakom skjutningen. Rättegången pågår till december 2023. Offret överlevde mordförsöket, men i september 2023 greps han själv av polisens insatsstyrka. Offret, Patrik, döms till 2 års fängelse av tingsrätten för grovt narkotikabrott. Skjutningen av Patrik i Umeå har polisen pekat ut en 23-årig man som hjärnan bakom mordförsöket i Umeå. Han misstänks för anstiftan till mordförsök och synnerligen grovt vapenbrott. Det handlar om en organiserad verksamhet där de vill kontrollera drogmarknaden i norra Sverige. Oliver besöker John, alias Don Svensson, den påstådda hjärnan bakom allt, vid minst ett tillfälle i Spanien före mordförsöket. På en bild i förundersökningen kan man se att John har publicerat en bild på sig själv där han förolämpar den kurdiska räven och Foxtrot. Det finns flera bilder från Olivers vistelse i Spanien på hans telefon. Det finns bland annat bilder på ett möte med John, Robbel och rapparen Waffy
från Sundsvall från samma tillfälle. Rapparen Wafi är kopplad till Dalen-nätverkets lokala och allierade gäng i Sundsvall. Sundsvallsområdet har inte varit lugnt sedan den stora insatsen i januari 2023. En incident den 9 juli visade sig vara en fortsättning på gängkriget då 2 tonårspojkar hittades allvarligt skadade. Tonårspojkarna hittades på söndagskvällen blödande och svårt skadade efter att de sökt hjälp i en villa i Sidsjö i Sundsvall. En 20-åring från Sundsvall är både misstänkt och brottsoffer i samma mål. Precis som vid det stora polistillslaget i vintras är det han som enligt misstankarna var måltavla för en planerad skjutning. 12 personer ställs inför rätta efter gänguppgörelsen i Sidsjö i Sundsvall. 3 misstänks för förberedelse till mord, 8 för människorov och 6 för försök till mord. Enligt polisens utredning planerade Foxtrot återigen att en av Dalens män i Sundsvall skulle dödas. Det handlar om en 20-åring som under flera år tillhör toppskiktet i Dalen-nätverkets Sundsvalls falang. Han tillhör också fortfarande de misstänkta för den ännu ouppklarade dödsskjutningen i Sundsvall i december 2020 när en 33-årig man sköts ihjäl med flera skott. 3 unga skyttar, 14, 15 och 16 år, hade rekryterats av Foxtrot-sidan för att döda 20-åringen. En 24-årig Karlshamnsbo med Sundsvalls förflutet hade ordnat med bostad åt dem. Men snacket om planerna började gå i de kriminella kretsarna och till slut nådde uppgifterna måltavlan själv. På kvällen den 9 juli sökte ett gäng Dalen-förtrogna personer med 20-åringen i spetsen upp de 3 lejda skyttarna, övermannade dem och förde bort dem. De misshandlades svårt på olika sätt i ett par timmar, filmades och 2 av tonåringarna lämnades att dö i villaområdet i Sidsjö mitt i natten. Svårt blödande sökte de hjälp i ett hus och skadorna var så allvarliga att de sövdes ner på sjukhuset. Totalt 12 personer med kopplingar till de båda nätverken åtalas i målet som har 2 delar. Det handlar bland annat om förberedelse till mord å ena sidan och mordförsök med mera å den andra. Den underåriga av de 3 lejda skyttarna, som alltså inte fyllt 15 år än, är brottsmisstänkt men åtalas inte på grund av sin låga ålder. 21-åriga rapparen Wafi var ett av målen som skulle mördas i vintras, men han är nu åtalad för bland annat mordförsöket på de 2 pojkarna i Sidsjö. KP var den centrala figuren i det tidigare åtalet 2023 sedan han lämnade sina tidigare vänner för att bli lojal med Foxtrot-gänget. I oktober 2023 döms KP, som egentligen heter Soran, skyldig och dömdes till 11 års fängelse för bland annat förberedelse till mord. Efter händelsen med pojkarna i Sundsvall under sommaren 2023 verkar konflikten mellan Dalen och Foxtrot sakta ner. Det känns nästan tyst efter ett halvår av dagliga händelser. Vad händer bakom kulisserna? Förutom de många fiender som Kurdiska räven har skapat i andra gäng och nätverk började det även ske interna och personliga konflikter inom Rawa Majids egna Foxtrot-nätverk under sommaren 2023. Tvister och meningsskiljaktigheter på insidan av Foxtrot-gänget startade av olika anledningar. Medlemmarna började vända sig mot varandra. Ismail Abdo, 33 år, alias Jordgubben, var en gång nära den kurdiska räven. 33-åringen kommer från en mycket välbärgad släkt. Han har stora pengar bakom sig. Kurdiska räven och Jordgubben har arbetat nära varandra de senaste åren och de känner till varandras svagheter. De vet var den andra släktingar bor och svaga punkter finns. Efter flera våldsamma aktioner mot varandra utomlands, kidnappningar, rån, misshandel och skottlossningar skedde en skjutning i en stadsdel i Istanbul den 6 september. På övervakningsfilmer kan man se att 2 män anländer på en moped och en av dem hoppar av och skjuter flera skott mot 5 personer. Dessa 5 personer skjuter i sin tur tillbaka. Ingen skadades allvarligt, men insatserna höjdes. Följande händelser de kommande 30 dagarna verkar komma direkt ur en film. I Sverige, följande dag efter skottlossningen som omedelbar hämnd,
så sköts Ismail Abdos mamma, en kvinna i 50-årsåldern, ihjäl i sitt hem i Gränby, ett område i Uppsala. Av uppenbara skäl skjuter intensiteten och brutaliteten i denna konflikt i höjden efter detta. Bombdåd och skottlossningar i Sverige och utomlands sker dagligen efter detta. Några dagar efter mordet på jordgubbens mamma sker en skottlossning riktad mot Rawa Majids svärmor. En okänd angripare skjuter flera skott utifrån in i den kurdiska rävens svärmors hem. Sedan 2 dagar efter skottlossningen sköts en man utan koppling till konflikten ihjäl i trapphuset i sin lägenhet tidigt på morgonen i Uppsala. Den unga mannen som var på väg till jobbet var på fel plats vid fel tidpunkt. Den tilltänkta måltavlan var en familjemedlem till den kurdiska räven som bodde i samma lägenhetshus. Den 11 september 2023 skördade gängvåldet i Sverige ett av sina hittills yngsta offer. Kvarlevorna av en 13-årig pojke hittades i ett skogsområde i Haninge på södra sidan av Stockholm. Pojken hade anmälts försvunnen ett par dagar tidigare. Den unga pojken hade påstådda gängkopplingar, varav en var till Foxtrot-nätverket innan den interna splittringen. Under sommarmånaderna före denna incident hittades kvarlevorna av Mohammed och Leit i norra och södra Stockholmsregionen. Båda pojkarna var 14 år gamla och hade brutalt mördats. Polisen och media spekulerade i att båda pojkarna som var kompisar med varandra sålde vidare vapen som de fått från Foxtrot-nätverket. När de inte kunde hämta tillbaka vapnen var ledarna för Foxtrot ute efter att göra dem till ett exempel och eliminerade de båda. Inget annat land i Europa har sett något liknande i modern tid. Trots att Sverige har brottats med gängvåld i åratal så är det här utbrottet av skjutningar och bombdåd i september 2023 oerhört brutalt. 3 personer mördas bara inom 12 timmar på grund av gängvåld och dessutom inom samma konflikt. Sveriges förlegade och naiva lagar är inte designade för brutala gängkrig och barnsoldater. Den kurdiska räven är fortfarande på fri fot. Eller? Han är i alla fall ur händerna för svenska myndigheterna. För stunden. Medan Louis Gucci sitter i fängelse för att ha följt order från den kurdiska räven så har den interna konflikten inom Foxtrot-nätverket ägt rum ett halvår senare. Till exempel var Foxtrot en gång nära det så kallade Zero-nätverket. Men när internkonflikten pågick beslutade Zero-nätverket att ta Ismail Abdos, jordgubbens sida. Det dröjde inte länge innan Benzema eller Mustafa, som då fortfarande var medlem i Foxtrot, också blev en måltavla. 25 september, strax efter klockan 9 på kvällen, exploderade i trapphuset i en lägenhetsbyggnad i Hässelby och denna explosion var mycket kraftfull. Den var gjord och placerad med avsikten att orsaka allvarlig skada på den riktade lägenheten och eventuellt även de personer som befann sig där inne. 3 personer blev skadade och fördes till sjukhus. Det visade sig att detta var ett angrepp riktat mot Mustafa eller Benzemas familjemedlemmar. 9 timmar senare, den 26 september klockan 6 på morgonen, exploderade en bomb så kraftfull att hela framsidan av lägenhetsbyggnaden flög av. Enligt bombgruppen som anlände till platsen var byggnaden så skadad att vissa delar kunde kollapsa helt. Trots explosionens magnitud led endast 2 kvinnor av mindre skador på grund av explosionen. Måltavlan var återigen relaterad till Benzema. Den här gången riktades det mot en familjemedlem till hans fru. Med det ökade antalet skamlösa attacker var det bara en tidsfråga innan fler människor som inte hade någon koppling till fejden eller bara var anhörig skulle bli offer. Under denna tid har Zero-nätverket tagit avstånd från den kurdiska räven och Foxtrot. De är nu på Ismail Abdos, a.k.a. jordgubbens sida. Något som gör detta extra tydligt är att rapparna 50 och Numero Uno släpper en låt och musikvideo kallad Gulag. 50 tillhör Bro-nätverket och Foxtrot och Numero Uno är från Jobro och kopplad till Zero-nätverket. Videon släpps mot slutet av augusti. Sedan i september så slutar rapparna följa varandra på Instagram och dissa varandra online. Det svänger fort. Media de stämplar oss Foxtrot, man är död för min liga. Han vill ha krig, kom då vi krigar, brorsan vi får han att lida. Deras klivare vilar, får vi en go, man är vi skit i civila.
27 september. Polisen fick på onsdagskvällen flera samtal om en skottlossning i södra Stockholm. En 18-årig man hade blivit skjuten flera gånger, avrättningsstil, på en gräsmatta på Mälarhöjdens IP inför ett stort antal vittnen, inklusive tonåringar och små barn. 18-åringen vårdades på platsen, men hans liv gick inte att rädda. Offret är en rappare, Adoli. Han fyllde precis 18 år månaden innan. Enligt uppgifter var rapparen kopplad till Foxtrot-konflikten och han var tydligen på den kurdiska rävens sida. Skotten var avsedda för rapparen. Rapparen skrev bland annat på sin Instagram Free Sicke, en referens till 15-åringen som dömdes för att ha mördat en 15-åring inne på en sushi-restaurang i Skogås i januari 2023. Adoli förekom även på bilder i förundersökningen för mordet. Mordet på rapparen filmades även av en av gärningsmännen. Videon avlossar skott från flera män som sitter inne i en bil. Lite till höger om dem, nere på marken, ligger en ung man stilla i gräset medan de skjuter flera skott mot honom. Videon publicerades och spreds på Instagram-konton. Klockan 23:54 strax innan midnatt samma kväll kallades polisen till ytterligare en skottlossning i Jordbro, söder om Stockholm. I Jordbro centrum öppnade någon eld med minst ett automatvapen från en bil och polisen hittar 2 personer med skottskador på platsen. Helt oskyldiga offer och inte kopplade till brottslighet eller Foxtrot-konflikten överhuvudtaget. En 23-årig man skadades så allvarligt att han avled några timmar senare. Efter dödsskjutningarna på torsdagsmorgonen fick polisen samtal om en enorm explosion i ett bostadsområde utanför Uppsala. 2 hus totalförstördes i explosionen som var så kraftig att även 3 intilliggande hus skadades. En 24-årig kvinna, en student som bor i ett grannhus, skadades allvarligt av explosionen och hon dör av sina skador. 12 timmar, 3 personer mördade i konflikten. Den bombade adressen i Uppsala har tidigare uppmärksammats när samma hus beskjutits med ett automatvapen från en bil i januari 2023 mitt i den dåvarande vågen av våld mellan Dalen-nätverket och kurdiska rävens då intakta Foxtrot-nätverk. I oktober fredagen den 13, en timme över midnatt. En 16-årig pojke bryter sig in till Louis Guccis storebrors hus i södra Stockholm. Louis Guccis storebror är en 40-årig man, helt orelaterad till någon brottslighet eller hans lillebrors gängverksamhet. Han är till och med en känd musiker och en del av en musikgrupp känd för sina positiva budskap och sprida glädje. Efter att på något sätt ha fått tillgång till huset på natten medan flera vuxna och minst 3 barn var hemma öppnade pojken eld med ett automatvapen. Efter röken har lagt sig är 2 kvinnor döda. Storebroderns svärmor som var i 60-årsåldern och en 20-årig kvinna är offren. Det fanns en annan vuxen och 3 barn i huset också som lyckligtvis inte skadades fysiskt. Mindre än en timme efter händelsen lyckades polisen gripa en misstänkt som satt i baksätet på en taxi. Det är inte ovanligt i Sverige att misstänkta flyr från platsen i taxi, ofta bokad av en tredje person eller någon anonym. Polisen stoppade taxin och där inne satt en 16-årig pojke. Han försökte fly till fots, men efter en kamp fångades han. Polisen sökte igenom pojkens fickor och de hittade ammunition och ett magasin. I bagageutrymmet på taxin i en väska hittade polisen ett automatvapen. Polisen misstänkte att detta var mordvapnet som just användes. Den gripna misstänkta, en 16-årig pojke från Linköping, blev senare även misstänkt för ytterligare ett mord bara 24 timmar tidigare med ett mycket liknande tillvägagångssätt. Den 16-åriga pojken misstänks ha skjutit ner en pappa inne i sitt hem i en skottlossning mitt i natten efter midnatt den 12 oktober i Västberga. Mannen avled av sina skador. Mannens fru och barn fick också skottskador under händelsen. Offret kunde inte kopplas till någon kriminell verksamhet. Han delar däremot samma efternamn som en gängmedlem. Söndagskvällen den 15 oktober meddelade en känd svensk rappare, 50, känd för sina gängkopplingar till Brodnätverket och kurdiska räven, att han skulle ha en Instagram live. Detta skulle ske klockan 8 på kvällen svensk tid
och en särskild hemlig gäst skulle dyka upp. Många trodde att det skulle vara den kurdiska räven. I samma veva och vecka med alla mord, skottlossningar och bombdåd går det ett rykte, särskilt online och i media, att den kurdiska räven har arresterats utomlands, i Iran. Och att hans så kallade högra hand i Foxtrot, en man som kallar sig Benzema, är nu död. Det ska ha funnits ett stort pris på Mustafas eller Benzemas huvud. Enligt dessa rykten orkestrerade jordgubben att Benzema arresterades och sedan dödades i Irak. En kort video cirkulerade på nätet som visade en blodig man sittandes i förarsätet i en bil. Denna person verkar ha blivit ihjälskjuten. När Benzemas vänner började lägga upp Instagram och Snapchat stories innehållande vila i frid och bilder på Benzema verkade ryktena stämma. 15 oktober 2023. Rapparen 50 går live på Instagram. Efter en halvtimme av att spela lite ny musik som ska släppas avslöjade rapparen och hans vänner som satt i en bil att gästen hade gått med i liven. Gästen var ingen annan än Mustafa, a.k.a. Benzema, vid liv. Han satt ner på en stol och poserade med en guldfärgad AK-47 och det fanns 3 maskerade män med automatvapen som poserade som livvakter. Benzema hävdade att 300 män vaktade hans hus. Benzema gjorde flera intressanta uttalanden under liven. Benzema hävdade då att jordgubben är en polisinformatör och att han har arbetat tillsammans med polisen i flera länder. Han hävdade också att jordgubben betalade $1 miljon för att få Benzema dödad i Irak. Benzema fick nys om detta och med hjälp av ett anlitat kamerateam och skådespelare fejkade han sitt eget mord i Irak och samlade sedan in prispengarna för sitt eget liv som han hävdade var $1 miljon. Pengar han även poserade med i foton. Benzema proklamerade att han skulle donera $500 000 till välgörenhet och den andra hälften av jordgubbens pengar skulle användas av Foxtrot i kriget mot just jordgubben. Benzema sa också att jordgubben, alias Ismail Abdo, bara dödar helt oskyldiga människor och inte har skadat en enda person som faktiskt är involverad eller är knuten till denna konflikt med den kurdiska räven och Foxtrot. Han hävdade att jordgubben låg bakom bombattentatet som dödade en kvinna, den 24-åriga studenten som bodde granne med huset som sprängdes i september. Han hävdade också att jordgubben och Zero-nätverket låg bakom avrättningen av 13-åriga Milo, pojken som hittades skjuten i huvudet och dumpad i ett skogsområde på södra sidan av Stockholm i mitten av september. Flera medlemmar i Bro och Foxtrot-nätverket grips i slutet av oktober i Tunisien. 5 svenska medborgare greps sedan de hade flera pistoler och narkotika i sin ägo. Polisen beslagtog även 9 mobiltelefoner. Gängmedlemmarna är för närvarande under utredning av en rättslig myndighet dedikerad till kampen mot terrorism. Brottsrubriceringen kan bero på att den tunisiska polisen i flera år specifikt riktat sig in på ett fenomen som kallas islamgangsterism. Detta har uppstått i förorter och fattiga byar där narkotikahandel och radikal islamism har flätats samman och karteller har samarbetat med jihadistgrupper. Flera våldsdåd i Foxtrot-konflikten har utförts av Bronätverket på uppdrag av Rawa Majid. 23 oktober 2023. På måndagsmorgonen klockan 05.42 fick polisen in flera samtal om en incident i Enskededalen, en explosion vid ett flerfamiljshus. Nu avlidna superstjärnan Einars, tidigare nära vän och rapparen Hamko och hans bröder är skrivna på den drabbade adressen. Hamko och hans bröder har tidigare varit involverade i Dalen-nätverket innan den interna splittringen inom gänget ägde rum. Hamko och hans bröders namn och adressen de är skrivna på fanns med på dödslistan som har cirkulerat. Nu har 21-åriga Hamko precis avtjänat ett fängelsestraff. Hamko, hans äldre bror och en vän dömdes för ett mordförsök på en 14-årig pojke 2020. 14-åringen gick med 2 vänner när en bil plötsligt stannade och skott avlossades. 14-åringen sköts i buken och pojken var nära att dö, men lyckades överleva. Sedan Hamko nyligen släpptes från sitt fängelsestraff har han sagt att han kommer släppa ny musik och har poserat på bilder med vad polisen kallar en gängledare för Farsta Fagersjö-nätverket. En 24-årig man som kallas Chris. När gamla allianser överges
och nya samarbeten skapas över en natt får tiden utvisa hur saker och ting kommer att sluta. 31 oktober 2023. Vi är i Bosnien och staden Sarajevo. På Halloween och tisdags eftermiddagen sker en skottlossning efter klockan 4. Maskerade personer på moped öppnade eld i ett bostadsområde i Sarajevo och lämnade sedan platsen. En svensk medborgare, 30-åriga Haris Österdal, träffas av flera skott och dog på platsen. Ytterligare en svensk man sköts i buken i skottlossningen och fördes till sjukhus med lindriga skador. Enligt polisen tillhörde båda offren i skottlossningen i Sarajevo, Haris och Elvir, den kurdiska rävens sida av Foxtrot. Haris och Elvir blev båda beskjutna under skottlossningen i Istanbul den 6 september. Båda greps efter skottlossningen, men de släpptes senare och lämnade sedan snabbt landet och reste till Bosnien. Haris, dödsoffret, var en figur från Stockholms kriminella undervärld och mordet är kopplat till den interna konflikten inom Foxtrot. Samma kväll vid 19:30-tiden greps en 26-årig svensk man. Senare under natten grips ytterligare 2 19-åriga män, svenska medborgare, misstänkta för inblandning i mordet. Enligt uppgifter 2020, efter avtjänat 2 år i fängelse, gick Haris med i Foxtrot-nätverket. Flera av våldshandlingarna i konflikten har drabbat familjemedlemmar eller utomstående som inte är relaterade till konflikten. Detta var fallet tidigare under 2023 när Haris familj var måltavlan för en attack. Den häktade 26-åriga svenska mannen Oliver misstänks också för en tidigare skottlossning i Turkiet. Oliver tros ha arbetat som en slags hitman för Foxtrot-falangen ledd av jordgubben Ismail Abdo. Oliver är misstänkt för att ha utfört minst 3 handlingar mot Foxtrot-gängmedlemmar sedan splittringen. Efter skottlossningen i Istanbul misstänks Oliver ha följt 5 andra Foxtrot-medlemmar, bland annat 50 och Elias Bäck, till Tunisien. Tunisisk polis grep dock de 5 Foxtrot-männen innan något hände och efter det reste Oliver till Bosnien och sökte upp 2 av de svenska männen från skjutningen i Istanbul. 26-årige Oliver har förekommit i flera utredningar på svensk mark också. Han är flera gånger dömd i narkotikamål och har även varit misstänkt för både mord och mordförsök nyligen. Han har bland annat kopplats till den våldsvåg som drabbade den svenska staden Kalmar under 2022. I början av 2023 greps han misstänkt för ett mord i centrala Kalmar i februari 2022. Men släpptes under sommaren 2023 då misstankarna mot honom inte kunde styrkas. Mordet på 22-åringen i februari 2022 anses vara startskottet för den våg av mord och skottlossningar som följde i Kalmar under 2022. Tidigare år firades även Oliver i en rättegång som omfattade medhjälp till brottslingar i ett mordförsökfall. Oliver tros tidigare ha varit lojal mot den kurdiska räven men antas nu ha bytt sida i den interna Foxtrot-konflikten och agerar på uppdrag av Ismail Abdo. 2 unga män i 19-årsåldern är de misstänkta skyttarna. En av dem är från Jobro, söder om Stockholm och är kopplad till Zero-nätverket. Den andra är från Malmö i södra Sverige och han misstänks också vara skytten när 19-åriga Giovanni sköts ner och dödades i Vasastan i centrala Stockholm den 13 september. Benzema eller Mustafa har nu uttalat sig igen och säger att han och kurdiska räven eller Rawa Majid träffades i fängelset för 12 år sedan och har varit affärspartners under en lång tid. Benzema påstår att han aldrig var Rawas högra hand utan mer en likvärdig partner. Han säger också att han har dragit sig tillbaka från Foxtrot-nätverket och har startat sin egen organisation kallad La Liga. Efter detta krig mellan Rawa Majid och Ismail Abdo blev folk trötta på alla skjutningar och bombningar. Framförallt att helt oskyldiga människor och familjemedlemmar blev drabbade. 28 november 2023. Skottlossningen inträffade strax före klockan 5 på eftermiddagen vid idrottshallen Mossehallen i staden Moss i Norge. Minst 7-8 skott ska avlossas på platsen. Den skjuten var en svensk medborgare. Polisen sökte minst 2 gärningsmän som ska ha lämnat platsen i en mörk bil. Offret, en 33-åring, träffades av flera skott och hans tillstånd beskrevs som allvarligt, men läkarna trodde att han skulle överleva mordförsöket. Mannen är folkbokförd i Stockholmsområdet och 2022 fick han ett strafföreläggande för ringa narkotikasmuggling.
Innan dess är han dömd för bland annat narkotikabrott, misshandel, stöld och även dömd för en rad brott i Norge. Enligt uppgifter är han kopplad till Foxtrot-nätverket. Eftersom detta utspelar sig i realtid, vem vet vad ödet blir för den kurdiska räven och Foxtrot-nätverket? Vad tror du? Ta en snabb sekund och prenumerera på vår YouTube-kanal för att hålla dig uppdaterad med de senaste nyheterna. Det tar 1 sekund att prenumerera och det hjälper oss oerhört mycket för att få kanalen att växa och kunna göra fler videos. Se osensurerade gängrelaterade videor på vår Instagram. Följ oss på Instagram på @CrimeSwedenInvestigators.